Framsteg i amerikanska budgetförhandlingar får börser, guld och silver att lyfta skogen. Däremot har det fortsatt tufft. Idag ställer vi frågan när det vänder, vad som krävs och vad som står på spel. Varmt välkomna till EFN Råvaror. I studion sitter jag, Anna Stjernquist, Gabriel Mellqvist och Lars Kjellberg, analytiker på Stifel. Varmt välkommen. Tackar. Du är här för att du bevakar en rad svenska och amerikanska skogsbolag. Intressant, tufft för skogen. Ja, det är ju. Det har varit en extremt volatil marknad sen egentligen vi gick in i covid 2020 och det har bara varit osäkerhet, extrem volatilitet i demand, efterfrågan. Det har varit en väldigt överhettad marknad 2022 efter covid och som ersattes av en kraftig lageravvecklingsfas och sen har vi inte återhämtat oss. Och sen givetvis 2025 då kommer det nya med importtariffer och Liberation Day som har orsakat ytterligare volatilitet, egentligen osäkerhet och konsumenterna inte minst då, som är väldigt drabbade av det här. Ja, det är ju ett återkommande tema. Nu när vi sitter här just idag denna måndag så har vi också fått besked om att den amerikanska nedstängningen eventuellt luckras upp i väntan på flera omröstningar då. Vad händer på råvarumarknaden, Gabriel? Precis, den är på väg att ta slut även om det återstår ett par teknikaliteter innan det är klart. Börsen går upp och lustigt nog guld och silver med den. Man kan ju tycka att det här är råvaror som inte att det ska gå hand i hand med börsen. Nu verkar det göra så. Kom ihåg att Donald Trump också har gjort ett utspel om att dela ut $2,000 per amerikan i vad han kallar för en tullutdelning. Samtidigt som han kör med stora underskott förstås i statsbudgeten. Den här typen av dels makroekonomisk förvirring, dels fortsatta stora underskott utan plan på bättring passar guldpriserna väldigt väl. Intressant det här med tullar, återkommande tema här i EFN Råvaror. Hur påverkar det skogsindustrin? Så direkta påverkan var väldigt liten. Alla bolag som vi tittar på, oavsett om USA eller Europa, så det är väldigt lite marginell påverkan. Men däremot så är det indirekta påverkan är lika stor, ska jag säga. Den är, eller större. Där framförallt amerikanska bolagen allt mer ser på den, försämringen för konsumenten och vilket sig orsakar sämre efterfrågan i USA. Från europeiskt perspektiv så är det väl också en situation där vi är väldigt exportberoende. Inte minst från Norden. Och tarifferna då har gjort svårare för svenska eller nordiska bolag att konkurrera. Samtidigt som kinesiska volymer styrs iväg från USA till andra marknader vi normalt skickar kartong eller papper till. Och samtidigt som vi har en svag dollar. Allting gör det väldigt komplicerat och svårt att vara en producent i Europa och tarifferna har ju försämrat situationen. Så vad vi egentligen ser nu i Europa det är att det kommer tillbaks volym som vi exporterat som kommer tillbaks till Europa och ska försöka säljas. Och då sätter man ju tryck på de europeiska priserna nedåt självklart. Så att du har en väldigt komplex situation som då egentligen började tidigare med det här med medkostnader som vi kommer att komma tillbaka till. Men ska vi titta på hur priserna för ved har utvecklats i Norden och USA som du kom in på där. Det är intressant att det går så åt olika håll. Vi har både Sverige, Finland och USA i bild. Ja, och det som egentligen satte fart på veden i Norden då, det var ju dels då inledningen av krigen mot Ukraina. Där skogen blev den nya energireserven då, framförallt i Östeuropa men det spred sig norrut. Som man sett även då skogsråvara som är för pellets till exempel ökat kraftigt i pris. Och då blev det ju mer efterfrågan på vedråvaran också, inte bara industriellt utan även energi. Och det är klart att energisidan där priserna var astronomiskt höga, kunde betala vad som helst. Så där försvann det ved. Samtidigt som ryska kriget om Ukraina orsakade att Finland blev med 10% av sitt utbud av ved. Då fick man en lokal störning där och då försöker finska bolagen hitta mer ved på svenska sidan så ska man ytterligare efterfrågan. Och sen så finns det ett par andra aspekter. Sveaskog har minskat sina avverkningar i norra Sverige kraftigt. Och i södra Sverige och till viss del upp mot södra Svealand så hade man en
en barkborreepidemi som gjorde att man fick överavverka över en period. Men sen ska man återbygga skogen, då måste man avverka mindre. Så att när efterfrågan steg så började man avverka mindre och då fick man den explosiva vedkostnadsuppgången. Och tidigare då när jag pratat med de som inte känner branschen överhuvudtaget, du kan se vedkostnaden som ganska stabilt, du behöver inte bry dig om det så mycket. Och nu har man i princip en fördubbling av vedkostnaden, vilket aldrig har skett tidigare. Så det är väldigt unikt i många perspektiv. Och nu är man i en situation där priserna möjligtvis kan vika ner lite grann. Men det har att göra med att man inte råd, och framförallt på massabruken, att köra massabruken längre. Men den stora frågan är vad händer då när det faktiskt vänder upp igen? Svänger vi tillbaka sen när det blir ökad efterfrågan? Så det är lite oklart var vi kommer att hamna. Men jag tror att de inom industrin som pratar om strukturell förändring med högre vedpriser, jag tror att de har helt rätt. Mm. Vi har ju också en bild som jag tror ska spegla efterfrågan i form av globala leveranser av marknadsmassa. Och det ser väldigt volatilt ut. Ja, som vi kan se från den här grafen då, från 2010 framåt var det nästan en linjär uppgång. Och där är Kina en väldigt stor del av den här, det är typ runt 90% av ökningen i efterfrågan drivet av Kina. Sen kommer ner en ekonomisk lågkonjunktur och sen kommer pandemin. Men då ser man den där extrema volatiliteten som visade av staplarna. Men sen kan vi också se att det har inte varit speciellt mycket tillväxt. Som det var runda slänga 3% reguljär tillväxt. Det var väldigt lätt för bolagen att liksom tänka okej, nu kan vi bygga ut lite mer, Kina kommer att ta mer massa. Sen pandemin så har efterfrågan totalt sett vuxit med 1% istället för 3%. Och det här i sin tur har att göra med väldigt mycket med, det är klart att ekonomin har varit sämre i Kina, men dessutom så har man byggt upp en väldigt stor domestikindustri. Och det här var ingenting som någon egentligen tänkte sig. För Kina har ingen fiber, det var liksom common sense, så var det. Men vad som har skett är att man har kraftigt ökat importen av ved från Vietnam i huvudsak. Och samtidigt så har man byggt upp en skogssektor som skulle då vara in att hjälpa till i byggsektorn. För det är klart, när byggnationen i Kina minskar, då finns det råvaror där som finns för industrin. Och som en funktion av det då så har kinesiska domestika pappersmassproduktionen ökat från 10 till 26 miljoner ton. Och det är då lika mycket som importvolymen till Kina. Mm. Men de här prissvängningarna, tror du att det kommer hålla i sig? Det måste ju vara svårt för industrin att förhålla sig till. Det är otroligt svårt för industrin att hålla i sig, liksom hantera. Dels då den här volatiliteten i efterfrågan. Man måste köra fullt och så måste man stanna. Och den här volatiliteten, och delvis tror vi i alla fall, skapats av att kinesiska massaindustrin har en relativt sett hög kostnadsbas. Så när priserna är höga, då kör de så det ryker. Det minskar efterfrågan på vår massa. Om när priserna går ner, då stänger de ner. Då ökar efterfrågan på vår massa. Men det skapar man ju då ett band av priser egentligen. Som sannolikt är lite lägre än man har varit historiskt sett. För det krävs då en rejäl efterfrågeuppgång någonstans i världen för att kunna absorbera all den massan som finns i systemet. Apropå Kina, vi har tidigare i den här studien pratat om Shanghais massapriser som en viktig indikator för hela branschen globalt. Blir den ännu viktigare då? Ja, nej. Den är enbart täcker bara på alltså på barrvedsmassa. Ja. Den största massan är faktiskt lövvedsmassa. Den är störst. Men det är klart att det är en indikator. Och det ger någon form av mäter temperaturen på kinesiska efterfrågan och som då igen har varit väldigt volatil, självklart. Men absolut, det är någonting som vi håller koll på. Men den täcker bara även ungefär 40% av marknaden och lövved är 60%. För strax under 2 veckor sedan intervjuade jag Björn Nalle Wahlroos, förstås känd finansman. Men här svarar han just om Kina som konkurrent i den globala skogs- och pappersindustrin. Han har ju tidigare varit ordförande i UPM, men han svarade tämligen självsäkert. Kina har ingen fiber. Det finns ingen fiber där. De importerar all sin fiber, alltså i form av cellulosa. Det finns inga skogar i Kina. Eller, jag menar, det är klart det finns lite skogar, men det finns inte kommersiellt skogar att utnyttjas i en kommersiell omfattning. Och av den orsaken, så, bara för att ge det ett exempel, tryckpapper
gör du ju normalt genom att kombinera en ganska liten mängd cellulosa med mekanisk massa, det vill säga alltså slipat trä. Utom i Kina, för det finns inget trä att slipa. Så allt kinesiskt tryckpapper är gjort på cellulosa, vilket är betydligt dyrare egentligen, eller borde vara dyrare. Sen tar de större delen av sin cellulosa från Latinamerika där det är eukalyptuscellulosa som är billigare. Ja. Men poängen är det, den här sagesmannen som har sagt åt det att kineserna kommer tungt i skogsproduktsmarknaden eller pappersmarknaden vet nog inte särskilt mycket vad han talar om. Ja, jag vill höra dina tankar om det här resonemanget. Du sa ju att man har byggt upp vissa skogsodlingar i Kina. Så är det. Men det är helt rätt att fram till och med för 5 år sedan då var man helt beroende på importerad ved. Men på grund av byggnadsverksamheten i Kina har minskat kraftigt, så har man den domestikindustri som var ämnad att försörja ved till byggnadsindustrin. Eftersom man inte bygger, då finns veden där, så den kan man nu använda. Och det är klart att det blir rätt intressant att se om och när kinesiska byggnadsindustrin sätter igång igen, vad det här då innebär för de här nya massabruken. Men som jag sa tidigare, man har alltså ökat sin massaproduktion så pass mycket sedan 2010 så att man nu från att bara ungefär 8% andel av kinesisk pappersproduktion så är man nu 17% av som fiber i kinesisk pappersproduktion. Och det är lika mycket som importerade massa. Och importerade massan som en andel av kinesisk produktion, den pikade om det var 21, tror jag, runt 22%. Så importmassan har sjunkit som en andel av produktion från 21-22% till 17%. Och det kinesiska har gått från typ 5 till 17. Så att det Nalle säger, det var på något sätt, det var 100% rätt. Sen hände det någonting med byggnadskonjunkturen i Kina och så fanns det ved. Och UPM specifikt, de byggde ett massabruk på de här premisserna som kostar 3 miljarder euros i Uruguay. Och den är inte riktigt lika lönsam som man hade tänkt sig i dagsläget i alla fall. Vad säger du? Nej, han uttryckte sin stolthet över den anläggningen i Uruguay som den största och modernaste i världen idag. Men han sa inte om den var så lönsam som man hade hoppats. Nej, den är fantastiskt fin. Jag har varit där och det är oerhört väl kapitaliserad anläggning med en järnväg som går från massabruket till en hamn och så vidare. Och så vidare. Så att men som sagt, massapriset är ju inte där det ska vara. Nej. Men jag tänker att vi kan fortsätta komma in lite mer på företagen. Ni har ju justerat ner era prognoser för EBITDA för svenska skogsbolag ordentligt. Det kan vi titta på. Och vad kan man dra för slutsats av det här? För att börja med det konsensus där, så det är inte vår estimat specifikt. Men vad som har skett där, UPM är ju har en väldigt stor hävstång mot just massapriserna med det nya massabruket. Så när det går dåligt, eller massapriserna är dåliga, då slår det väldigt hårt. Sen är de dessutom den största producenten av skriv- och tryckpapper. Och det går ju riktigt dåligt. Så där får man ju gradvis lägga ner anläggningar kontinuerligt, ska jag säga. Sen har vi då SCA och Holmen, de har ju sin stabila skogsbas. Och den har i och med vad vedpriserna har gått upp så har ju den lönsamheten har ökat, så har det minskat lite mer, då, väsentligt mer ska jag säga, i linje med UPM mer eller mindre på deras så att säga, industriella verksamhet. Men det syns ju inte de här siffrorna då. Och Billerud, de har en liten annan stor exponering mot själva papperspriserna, kartongpriserna, men däremot som en amerikansk verksamhet som var inne på lite grann, den går ju väldigt bra. Den är rekordmarginaler idag, vilket när de gjorde det förvärvet för ett par år sedan, det tänkte jag, det är helt vansinniga, det här kommer inte funka. Men det funkar väldigt, väldigt bra för dem och i dagsläget så är det bästa de har. Det är den ganska lilla verksamheten i Nordamerika. Om man tror på en vändning i konjunkturen då, är UPM ett bra bett då för att det är den som svänger mest konjunkturmässigt? Generellt skulle jag säga att ja. Sen har vi den här problematiken med Kina. Om vi nu det här att vi har ett spann av massa priser, då är det inte nödvändigtvis att det blir som det normalt är. Så i och med att jag har på med det ganska länge så har jag lärt mig någonting att det är inte alltid så att historiken repeteras, att det blir likadant. Men de ligger tidigt i cykeln, det gör de utan tvekan. När det vänder så vänder det snabbast på massasidan och Kina gärna som draglok då.
Och hur ser skillnaden ut om man jämför med estimaten för de amerikanska skogsbolagen? Ja, generellt sett har de minskat väsentligt mindre av flera anledningar. Dels har de ju inte den kostnadsaspekten som vi har. Sen har man ju då inte heller på samma sätt investerat väldigt mycket pengar i utbyggnation som i efterhand kan man säga spekulativt som det har varit för de nordiska bolagen. Vilket innebär att man har ett högre kapacitetsutnyttjande. Och sen har vi då i de här bolagen som man tänker i USA, då har vi också en del bolag som inte specifikt är i skogs- och pappersindustrin utan andra förpackningsmaterial. Och där går det väsentligt bättre. Ja, men precis. Och vilka är det som är de relativa vinnarna då, om det finns några sådana? Ja, den aktien ska jag säga, och dessutom där har jag sett minst nedgraderingar, ett amerikanskt bolag som heter Sealed Air. Det var de som skapade den här bubbelplasten. Nu har de fasats ut den verksamheten, men de går riktigt bra. De har inte investerat, de driver en kostnadsbesparingsprogram och det funkar och de har inte några egentliga negativa aspekter av tarifferna. Så att det rullar på ganska bra. Ja. Hur länge får vi vänta på en riktig återhämtning för skogen? Vi trodde det skulle ske 2024 och det började. Och sen så kom det nya grejer då, i det här med importtarifferna. Så att det är så extremt rent politiskt sett, eller det är så politiskt påverkat. Det finns idag liksom ingen direkt konjunkturcykel som man kan peka på, utan det är så mycket som är beroende på politiska beslut. Men de bolag som jag nu täcker, de säger generellt närliggande, så är det bara osäkerheter. Det är ingen som vågar sätta upp fingret och säga nu går det bättre. Och generellt, om de ger någon form av fingervisning vad man tror nästa år, så är det stabila volymer. Sen får vi se, vi jobbar med vår kostnadsbas. Det är så vi kan öka vår intjäning. Och det tror jag är ganska sunt att se det så. Men det är klart, det kan komma förändringar. Nu öppnar kanske government i USA. Man får till någon form av tariffstabilitet. Det blir en Supreme Court-beslut om tarifferna är olagliga. Det kan förändras oerhört snabbt. Vad vi lite grann sa när jag började på Stifel 2024 när vi initierade coverage på den plattformen. Då sa vi att generellt relativt trender så är efterfrågan på nästan allting väsentligt under en normal trendnivå. Och det gäller ju fortfarande. Men det har liksom inte satt fart igen. Så det känns som man kanske förlorar nästan 5 år av tillväxt. Och sen på andra sidan då kan det finnas en rejäl hävstång uppåt. Men att försöka så att säga, sätta fingret på exakt när den kommer, den är otroligt svårt att svara på. Om jag får göra en naiv och optimistisk slutknorr så hoppas vi att det ska lossna för konsumenten. Vi tycker vi ser tecken på det redan nu. Vi kan säga att nästa år ska bli den svenska konsumentens år. Kanske går skogsindustrin hand i hand med den konsumenten. Konsumenten är det absolut viktigaste, till syvende och sist. Sen har vi då givetvis vad som händer konsumenten i Kina, Nordamerika också, som är otroligt viktigt. Och gärna en svag krona på det. Vilken koppling. Ja, det hoppas vi på. Och du får gärna komma tillbaka och berätta mer. För det låter som att det här är någonting som vi kommer fortsätta följa. Stort tack för att ni tittat den här gången och vi ses igen nästa vecka.